Hej allihopa! Välkomna tillbaks till min YouTube-kanal. Vi sitter i toaletten nu. Det är inte jag ska prata om. Jag ska prata om... Om någon undrar varför jag sitter inne. Jag bara kände för att jag ville det. Inte för någon anledning, jag vill bara sitta inne. Ja. Jag ska liksom prata nu. Som ni läste titeln så är det någonting. Hur min dag fungerar. Jag ska nu berätta hur mina dagar brukar fungera. Nu när jag är i skola och så. Och nu när jag har varit lov och så. Under lovet har det varit så här. Jag har varit ute mycket gott. Jag äter frukostmorgon, rostade mackor med honung väldigt ofta. Sen har jag varit ute på typ så här roadtrips. Nu så här på under dagarna nu när jag har varit sommarlov. Så har min dag varit lite så att jag åker på roadtrip. Sen har jag badat under dagarna också på i Blädinge. Och det här funkar jättebra. Och det tycker jag är kul. Och sen jag brukar ofta vara ute och få ta lite frisk luft. Annars funkar inte min kropp som den ska. Jag liksom blir helt seg och trött. Och liksom typ deprimerad. Så jag... behöver gå ut för att må liksom bra. Annars blir jag liksom trött och se. Ofta när jag går upp så här, ofta när jag går upp på morgonen så är jag ofta trött. Vill typ bara ligga kvar. Men att det är slut så vaknar jag till. Efter typ 20-30 minuter. Men jag är fortfarande trött. Men jag vaknar till lite mer då. Ja, och nu när jag var i skolan så var det så här. Jag skulle väl så länge på morgonen. Men nu är det ju då skola. Och då får man ju inte jobba. Nej, då får man ju inte gå, lägga sig för sent och inte gå upp. Och inte försova sig heller. Nej, så man måste gå upp tidigt. Ja. Och jag äter absolut ingen frukost tidigt på morgon. För jag har ju sagt det tidigare tror jag på kanalen. Jo, men jag har sagt det tidigare. Att jag liksom är ingen frukostmänniska. Jag liksom har lite svårt för frukost. Jag liksom kan inte äta någonting. Inte dricka någonting. Liksom för klurigt på något vänster. Liksom lite jobbigt. Ja. Ja, och sen brukar jag typ duscha ibland ofta på kvällarna. För att jag tycker det är... Ja. Så är det. Att titta på en video om ni bara tycker det är intressant att veta vad jag brukar göra om dagarna. Om ni kan berätta om era dagar, hur ni brukar göra. Vad ni gör om dagarna, då, det vill jag veta. Vad brukar ni göra, vad gör ni för att må bra, vad gör ni för att bli pigg? Vad tycker ni är kul? Jag tycker det är kul att lägga YouTube-videos under dagarna. Och spela in videos och fixa bild till videos. Och såklart energidrycka i närheten när jag sitter och typ jobbar med det lite under tiden. Ja. Kanske på kvällen när man håller på med YouTube och ska fixa bilder och ladda upp video. Så funkar ju energidricka väldigt bra. Men jag tror inte energidricka varje gång till. Verkligen inte. Bara någon gång då och då. Bara ibland. Ja. Alltså inte så ofta. Nej. Ja men då får jag tacka för att ni har tittat på videon. Gilla och kommentera och prenumerera. Spring och dela. Så missar ni alldeles nästa video. Då ska det vara utomhus. Och ikväll då kommer React söndag. Glöm inte guys. Ni är bäst. Ha det så bra så jag syns i dig och då kommer vi ut och hej då.